Jag heter Yngve Gustafsson och är numera seniorprofessor i geriatrik. Har jobbat i 35 år på äldreboenden, demensboenden. Och även bedrivit forskning för att förbättra vård av människor med demenssjukdomar. Den vanligaste orsaken till att gamla människor blir sjuka i vårt land och hamnar på sjukhus är läkemedelsbiverkningar. Och människor med demenssjukdomar är särskilt känsliga för nästan alla sorters läkemedelsbiverkningar. Orsaken till att man blir känsligare för läkemedel när man blir gammal är ju att alla kroppens organsystem är mindre effektiva, har lägre kapacitet. Hjärtat kan inte pumpa lika effektivt. Njurarna arbetar långsammare och utsöndrar läkemedel långsammare. Nervsystemet blir känsligare för effekter av läkemedel. Det här innebär, eftersom 95% av alla som drabbas av demenssjukdom är över 65 år, så har de alla de problem som är relaterade till åldrande när det gäller läkemedel. Och den vanligaste orsaken till att gamla blir sjuka i Sverige är att de får för höga doser. Att man alltså inte anpassar dosen av läkemedel efter hur mycket kroppsvatten det finns, eller hur effektiva njurarna är, eller hur känsligt till exempel nervsystemet är för effekter och biverkningar av läkemedel. Vid demenssjukdomar så tillkommer ju då att hjärnan och nervsystemet blir känsligare för effekten av alla läkemedel. Och det beror ju på att nervsystemet då har mindre signalsubstanser. Så ger man ett läkemedel som påverkar en signalsubstans, så blir effekten ofta mycket kraftigare och allvarligare. Har man ett läkemedel med antikolinärg effekt, alltså som påverkar den där signalsubstansen som är viktigast för minnet, då behövs det väldigt låga doser för att en demenssjuk människa ska bli totalt förvirrad. Alla de läkemedel som har antikolinärg effekt, det kan man inte utläsa i till exempel FASS. Men står det att ett läkemedel orsakar muntorrhet och förstoppning, så kan man misstänka att det har antikolinärg effekt och därför är särskilt olämpligt hos människor med demenssjukdom. En annat speciellt problem vid demenssjukdom, men också efter stroke, det är att många läkemedel ska ju inte ta sig in i hjärnan. De ska verka ute på blodkärlen, de ska verka på hjärtat. Men när man har drabbats av en sjukdom i hjärnan, då får man läckage i något som heter blod-hjärnbarriären. Och plötsligt så får man allvarliga biverkningar av läkemedel som man kanske har haft i 20 år. Men när man blir demenssjuk så tar de här läkemedlen sig in i hjärnan och orsakar svåra psykiska biverkningar. Ett exempel är till exempel en vanlig blodtrycksmedicin som heter metoprolol eller Celoken, som normalt är vattenlöslig, och då tar den sig inte in i hjärnan. Men när man drabbas av en demenssjukdom, då tar den sig in och så drabbas personen av svåra depressioner eller hemska mardrömmar av det läkemedlet. Och de kanske har haft den i 30 år och först när de blir demenssjuka så tål de den inte längre. En annan orsak till att man får biverkningar av läkemedel som man har ätit i många år, det kan ju vara att när man åldras så utsöndras läkemedlet långsammare, så den dos man står, den blir för hög. Vi kan ta några andra väldigt vanliga exempel på biverkningar som äldre och demenssjuka får. Ett av de vanligaste läkemedlen som gamla äter i Sverige, det är vätskedrivande läkemedel. Och de kan mycket oftare och fortare orsaka saltbalansrubbningar i kroppen, för njurarna är sämre på att reglera saltbalansen när man är gammal. Och då kan man dels av saltbalansrubbningar bli förvirrad, men man kan också få blodtrycksfall så man ramlar. Efter något år eller så kommer 100% ha fått stigande urinsyra, för den gamla njuren är sämre på att utsöndra urinsyra. Och då får man ledvärk, och det brukar med andra ord kallas gikt. Kanske 30% av alla gamla som får vätskedrivande mediciner drabbas av ledvärk på grund av detta. Vilket är ovanligt hos unga då. När jag började forska på läkemedelsbiverkningar så registrerade vi inte ögondroppar. Men det har jag fått inse senare, att
När man är demenssjuk så kan till och med en enda liten ögondroppe räcka för att man ska få hallucinationer och mardrömmar och drabbas av fallolyckor. Det är verkligen ett exempel på hur väldigt mycket känsligare en demenssjuk människa blir. Sen är det ju då alla de där läkemedlen som vi behandlar demenssjuka människor på grund av BPSD eller liknande. Och då har vi ju dels neuroleptika som hämmar dopamin. Och det har ju gamla människor och människor med demenssjuk brist på. Då, de här dopaminhämmande läkemedlen, alltså neuroleptika, de ska ju minska nivåerna av dopaminet hos människor med schizofreni som har för mycket dopamin. Men det har ju inte de här gamla människorna. De har brist på dopamin, vilket innebär att de får fruktansvärt svåra Parkinson-biverkningar redan vid väldigt låga doser. Eller alla de här andra läkemedel mot depression eller läkemedel som just hämmar acetylkolin. De får man i princip inte använda till demenssjuka, för deras demenssjukdom blir så mycket sämre. Och det som är intressant är att de här läkemedlen som hämmar dopamin, som hämmar acetylkolin, de står samtliga på Socialstyrelsens lista över läkemedel som man inte ska använda till äldre. Sen finns det ju en annan grupp läkemedel som man använder till demenssjuka, och det är ju det man kallar antihistaminer. Som egentligen är allergimediciner, men som biverkan ger kraftig sedering och dessutom kan orsaka allvarliga hjärtrytmrubbningar hos äldre människor. Det kan vara Atarax eller Lergigan eller Tavigyl. Det är alltså läkemedel som man ibland använder på grund av sina biverkningar för att sedera demenssjuka människor. Men det hör ju till de mest olämpliga preparaten vi kan ge. Ett annat problemområde där demenssjuka människor är extremt känsliga är ju morfinpreparat. Som då dels kraftigt hämmar acetylkolin, som är den signalsubstans som demenssjuka har störst brist på. De blir alltså mycket mer demenssjuka. Dessutom så tar det bort hunger och törst, vilket gör att det förvärrar problemen att få demenssjuka människor att äta. Så att de riskerar ju att svälta ihjäl när de får morfinpreparat. Och just nu pågår ju i världen en enorma skadeståndskrav till morfintillverkarna i USA, där man konstaterar att årligen har ungefär 50 000 amerikaner dött av för mycket morfin, och jag skulle vilja påstå att det är många tusen demenssjuka människor som dör i onödan av användning av de här preparaten. För de är kontraindicerade, alltså absolut förbjudet att använda om personen har sömnapné, andningsuppehåll under sömnen. Och det har hälften av de demenssjuka, vilket gör att det är en potentiellt livshotande medicinering till demenssjuka människor, till en stor del av de demenssjuka. Så det här är några exempel på varför gamla människor och demenssjuka människor får väldigt mycket vanliga biverkningar av vanliga läkemedel. Och tyvärr är det ju de läkemedel som används mest till demenssjuka människor står ju samtliga på Socialstyrelsens lista över olämpliga läkemedel till äldre människor. Den vanligaste biverkningen av läkemedel hos människor med demenssjukdomar är olika psykiska biverkningar. Att de blir förvirrade, att de börjar hallucinera, att de får mardrömmar. Ett annat vanligt biverkningsområde är en påverkan på det autonoma nervsystemet. Att de har problem att resa sig upp utan att falla. För det autonoma nervsystemet reglerar blodtrycket när man ska resa sig upp till exempel. Så det är väldigt många läkemedel som via olika mekanismer påverkar den här förmågan att höja pulsen när man ställer sig upp. Och därför innebär läkemedelsverkningar att det är ungefär hälften av alla fallolyckor och hälften av alla höftfrakturer hos människor med demenssjukdom är orsakade av läkemedelsbiverkningar. Det är tyvärr också ofta vanligt att olika läkemedel påverkar aptiten. Vanliga sömnmedel kan orsaka en obehaglig metallsmak i munnen. Alla morfinpreparat tar bort hunger och törst. Så det är väldigt många gamla människor och demenssjuka som slutar äta på grund av biverkningar av läkemedel.